Man kan se byta efter någon. He's the guy who rented the Doc's apartment on Marble Street. Just det. Better be careful. Paco. He might be the killer. Utan att säga för mycket, för jag vet att folk inte har spelat Cyberpunk, men den här scenen ger mig lite Cyberpunk-vibbar, alltså. Hello, gorgeous. I'm looking for Paco Mendez. Do you know where he is? He's at his table over there. Does he know you? Not yet, but I have to talk to him. That's not possible. Mr. Mendez has asked not to be disturbed. Eller mest fest man varit på över ett år. Okej, jag måste hitta ett sätt att nå Paco. Där är han. Det verkar vara han i alla fall i... Nej, får jag inte gå in här? Vad händer? Där är någon brud. Där är bruden. Hör du, bruden. Hon får gå in. Paco seems to like his girl sexy. Sexy and a kind of dumb. Sorry lady, invite a guest only. Ha. Hur gör jag min karaktär lite horigare då? För jag antar att det är det de menar. Var är jag? Jag får typ lite anxiety av typ att ens gå runt i det här spelet. Jag vill säga, släpp ut mig! Vad händer här borta? Kan jag bli sexy här borta? Var det Fab Five när man behöver dem? Alltså... Okej, vänta. Plan. I'm gonna have to rethink my strategy if I want to talk to Paco. Det var det jag missade. Okej, så jag behöver hitta toalett. Det verkar dock... Det är skönt att jag inte har missat den här funktionen. Eller jag har inte använt den här funktionen så mycket. Det verkar typ som att den är mer för typ att hjälpa dig framåt i storyn. Och det är inte så mycket content man missar. Frågan är bara var det... Det här känns inte rätt... Det där är ju ut. Vi ska in. Here we go. Nej. Alltså, gå inte in i... Det är inte rätt. Gå in i väggen och grejer. Bonky. Aha. Time to play the sexy girl. That made no difference whatsoever. Alltså... Ja. Jag har inte kört Mass Effect. Jag vet att vi har pratat om Mass Effect, John. Och du har rekommenderat det som fan. Speciellt typ... Åh, gud. Alltså, for science. I will blind you, woman. Nähä? Vad är poängen med att göra försiktigt om du inte ens, om du inte ens failar? Ah, ja. How do girls do this and some boys, I guess? Uff.
Men nej, jag har inte kört Mass Effect-serien. Men jag har övervägt det lite. Åh oh, nej. Åh oh, men kom i. Alltså. Det här spelet trollar ju nu alltså. Ska vi rusa till håret igen. Åh, vänta. Det här kan bli svinkul. Kom igen. Ge mig möjligheten. Jag vill gnugga läppstift i hela ansiktet på dig. Pan. Okej, ja. Jag spelar väl spelet som de vill att jag ska spela spelet. Oj, okej. Uppåt. Nej. Wow. Baby's got a gun. Grattis, du har precis kört typ Extreme Home Makeover Reversed. Men vad gör man inte för Paco? Vad var Paco? Här inne. Släpp fram mig. Vänta, var det inte här han satt? Åh nej. Jag har gått vilse. Fan. Tjena Patrick. Vi är på party. Och jag får lite panikångest av det här dansgolvet. Var är Paco? Där inne. Här är han. Perfekt. Kan jag få gå in då? I don't need to work my magic on the bodyguard. For Paco, I'm gonna need to come up with something a little bit special. Dance, embarrass, sexy dance. I say if you got it, flaunt it. Time to swing my hips and get a little rise out of Paco. Hur dansar för Paco då? Han kollar ju på mig. Maybe I could catch his attention by strutting my stuff nearby. Okej. Ah, här. Okej, nu fattar jag. Ingen corona där inte. Nej, det här är ju 2010. Tror jag spelat det ifrån. Alltså, han ser ju riktigt gärna det. Okej. Åh oh, gud, bryter jag foten typ. Sluta ha... Nej, jag ska försöka igen. Jag orkar inte det här jävla... Jag blir typ irriterad. Nej. Nej. Tycker jag bara... Okej. Tack. Ja, perfekt. Jesus, det är sjukt awkward. Jag kastar bort den andra bruden. Hey you! It
It's your lucky day, sweetheart. The boss wants to invite you to his table. Hey, thanks for accepting my little invitation. You new around here, honey? I think I would have noticed you before. Jag hatar ju alla karaktärer i det här spelet. Are you? Madison. I'm Madison. Ah, I like the way you move, Madison. You're making me all hot under the collar. What collar? Do I open Maybe chest? Maybe we can continue this conversation somewhere more private. Oh, sure, baby. Yeah, come with me. Alltså, om jag är med bossen så borde inte jag behöva kriga för att komma förbi en fucking crowd. Jag tycker. Han bara går. Varför får inte jag promenera när Al går? Det var för dig, Kalle. Det känns som big trouble. Precis, ta inte fram pistolen. Everything is going to be all right. Grattar du två pommes. Nej, jag grej. So, welcome to my little kingdom. Yay. Hur fan vad ostig den här snubben är. Zebra rock och... Just get in the way of the good things. So, show me what you can do. Take it off. Tvinga mig inte göra det här, Quantum Take Dream. Drink. I'm sorry. Nej! I think there's been a little misunderstanding. Look, Nej! Jag tycker på drink. No harm done. Trodde jag. Another time. Nej. Okay. I think it is you who have misunderstood. I'm tired of wasting my time. It's now or never, baby. And I never, they never want an answer. Jag får en till chans. Oj, vad? Upp eller ner? Okay. Idea, lamp, disgust, time, idea. Aha, och så fick jag inte, jag ser inte vad det står. Jag måste trycka fel hela tiden. This is making me super uncomfortable. Lamp. The lamp. Oh. If only I could find some way to grab it. Oh, I know. Just like that. Really? Wait, let's go. Slower. What? What? Wow, it's like I'm there, dancing. Technically, it was his face, but also, let's make Paco taco. Okay, act two. Let's hear Loverboy sing. Yeah, that is typ, seriously, that's cool. Ah!
If you call out, I'll kill you. Got it? Shit. What you want? You rent an apartment on Marble Street. I want to know why. Bilderna. Apartment? I don't know what you're talking about. Mm. Fast det är du som har flextape runt händerna, bro. Ouch. You fucking bitch. I'm gonna kill you. You haven't got the balls, lady. But you're gonna know balls when I gush up with you. How about I kill you? Boss? Is everything all right? Bart. Hans mean though. If you value those prized balls of yours, Paco, then it's time for you to talk. Mm. Oh, det här är lockande. Jag älskar att det är cirkel också. Det känns så viktigt. What you doing? Stop it! Stop it! I'm only getting started. How about some more? I never set foot in that apartment. I gave the keys to some guy. He said he needed a place. He had money. Jag vill bara påpeka att det är svårt för mig att hålla ner knapparna, för jag är svag i händerna av tanken att det här händer. Shepard. His name is John Shepard. That's all I know. There, that wasn't so hard, was it? Vänta, Shepard. John Shepard. Boy, så han. See you next time, lover boy. Var det John Shepard nu också? Eller var det något annat förnamn? Det var det jag missade. Oh, vänta. Kan jag gå upp för något? Trappen. It's my question. Kan jag gå förbi här? Så bodyguard. Nej, okej, det verkar inte som det. Det här är typ halvfet låten då. Okej, det var John. Cool, tack. Du kom ut. Där. Okej, det var ganska baller. No pun intended. Bam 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 bam. Ska han komma in nu? I'm here to see Paco. Paco? Paco? There ain't no Paco here, fella. Get lost. Okay. Are you absolutely certain? Nu frågar han. He's in his office. Take the stairs over there. Slänger de in det här bara för att de tänkte att fan, vi har ändå lagt sjukt mycket tid på det här området. Den här klubben. Så... You. Scarby, I didn't hear you come in. A crazy bitch came around here asking questions about the apartment on Marble Street. I don't know what you're doing down there, and I don't want to know. But whatever that shit is, it's beginning to draw attention. Oh! Look, man. I know you kept me out of prison and all. But that fucking bitch nearly killed me. Everything you ask. Är vi på väg att gå upp och hitta John Shepard? Tjena Naibi, rich mot världen. Just nu är det rich mot heavy rain. No, wait. I can still help you out. No, don't kill me.
Och nu kommer han som sköt honom vara borta. Because game. Okej, okay, chatta. Jag chattar så gott jag kan. Hur är läget med dig, Naivi? En söndag som denna. Hey bro. Oh god, han är bakom dig. Oh. Är det Rorschach? Oh. Alltså, det där slutar vara en grej. Det är de enda QT:erna jag har problem med, alltså. Oh, cool. Oh shit. Oh shit. He's got a fucking katana. Jag är redo för skak-VM. Åh nej. Åh nej. Fish! The fish! Upp med dig! Upp med dig! Upp med dig! Fan, kom igen! Behövde fisken dö? Borde inte den här vakten ha sett något? Om det inte var vakten. Did Paco know the guy came to see him? Sorry, I don't speak cop. Oh, man, fuck you, alltså. So. Watch my lips, asshole, because I got no time to translate. Did Paco know the guy? Yes. Kiss my lips, no? Asshole. John. Yeah. He said his name was John. John Shepard. Friend of Paco's. Always let him straight up. Det är fint, lilla Valorant. Jag körde sjukt mycket Valorant i betan. Sen typ kiss my piss. Nice reference. Jag lirade sjukt mycket Valorant i betan. Men jag tror att det var mest för att jag hade inte spelat typ CS på 2 år och började lira Valorant och tyckte det var askul. Men sen typ började jag spela CS igen och då typ tappade jag intresset för Valorant lite. Lite så. Jag precis såg om hela den serien. Helt rätt. Sjukt bra serie att kolla på. This guy fucks. Flex tape. Madison Page. What was a journalist doing here? Oh! Det där är ny information. Så Madison Page är en journalist. Som på något vänster har fått... Orchid pheromones. The fucking origami killer. Jag har fortfarande inte riktigt lyckats greppa hans dialekt. Ska han föreställa typ Bostonien? För han har mycket så här Boston-vibbar i sin accent. Men samtidigt så är det inte... Fully my boy's wicked smart. Paco Mendez was no saint. His rap sheet reads like the telephone book. En journalist som de ger namnet Sida A. Madison Page. Han låter varken typ grov New Yorker eller helt Boston. Jag tycker han har Boston-vibbar.
Men inte fullt. Jag är inte en expert på dialekter dock. The killer was looking for something. Det är sådana pistolen som inte kom fram. Ja, det var din egen pistol. Cool. Vad har vi inte... Det är en äcklig vink... Nej, okej. Här såg man bättre. What? Madison Page? She may be a witness. Nej. I love lamp. Utöver dialekten av Sjöns röst tål inte honom. Det var faktiskt lite snarlikt poliskaraktären som jag pratade om från Detroit Become Human. För han, Brian Deschart eller Deckard som gör rösten till honom, har en ganska speciell röst som jag blev van vid den för att den stack ut. Men jag köper att man kanske inte är ett stort fan av hans röst. Eller utseende för den delen. Alltså han är en he's a good looking guy, men okej, nu ska jag inte överdriva. Han är inte som typ punchable face huvudrolle i det här spelet. Men jag kikar på allt nu. Tror det. Ja, vänta, den här scenten. Aha, jag har inte kollat på liket, lols. A bullet, right between the eyes. Instant death. Wait, det där är inte right between the eyes. Va? Här uppe, ögonen sitter... Nas. Är det plask? Ah, just det är vatten här. Den här scenten, jag vill ha den. Åh, oh, vänta. Där var det något. Så. Ooh. His coat pocket. I tore it off during the fight. Two receipts from the same gas station. Interesting. Hey Steph. Yeah, jag har faktiskt aldrig spelat Heavy Rain förut. Så eller, jag spelade igår. Då körde jag 5 timmar någonting och nu är jag 3 timmar. Så jag har kommit en bra bit in. 45 caliber semi-automatic. Vad tycker jag än så länge? Lite wonky när det kommer till hur man styr och sånt där. Men annars tycker jag... Och vissa aspekter av spelet har väl kanske åldrats lite. Du vet, vissa skådisar kanske inte gör sitt livsroll. Men överlag, jätteintrigued. Jag tyckte ju om Detroit Become Human. Det här känns bara som typ... Detroit Become Human kändes som typ blockbuster-versionen av idén till det här spelet. De är inte lika alls storymässigt, men just gameplaymässigt. Jag tycker att det här spelet har mer gameplay än Detroit, men Detroit hade högre kvalitet. Men det är inte så konstigt med tanke på att det är typ 7 år, liksom, det här spelet är 7 år äldre än Detroit. Men än så länge jag älskar det. Jag har kul med det liksom. Jag är nyfiken på vad som händer och vi har precis hittat namnet på vem som förmodligen är The Origami Killer. Här hade vi lite saker. Så jag är nyfiken nu på att veta vem det är, för jag antar att den personen 45 caliber har gått under ett annat namn än vad man kanske har lärt känna den som. Om det inte bara är så att det är en random ny karaktär som är mördaren. Det hade varit en besvikelse faktiskt. Skådelsen är tydligen från Cornwall, England. Kanske en sån där britt som försöker låta amerikansk engelska så blir det bara pannkaka. Det är inte omöjligt alltså. Att det är någon som försöker låta som en sån här American typ. Så har han vissa uttryck som låter som att det är typ taget från Will Hunting, vissa uttryck som låter som att de är tagna från De Niro, vissa uttryck för sådär, så bara blir det, som du säger, pannkaka av allting. Ja, detta är lite mimigt, men fett kul. Ja, alltså, Jason! Det var ju liksom hilarity. Ska bara, oh, kolla, där kom den till. Eller? Får jag inte... Här är den...
What? Jag får inte interagera med den där klon. Jag får bara gå ut. Kan vi ta ett litet frivarv? Oh, what? You can't see me. Men Steph, har du spelat det här spelet eller? Vad tyckte du? Overall. Och hur är, har du spelat klart Beyond Two Souls än? Jag är också nyfiken på hur det var. För det känns ju som att det är lite snarlikt det här spelet rent gameplaymässigt. Har jag fel? Är inte det också ganska väldigt story-heavy, quick-time-events-baserat spel?